Tydligen vet Marta om gula rosen och det igen. Hon har pajat mitt förhållande chans med Marta. Så grattis så mycket, gula rosen, att du pajar mitt liv. Bara så jävla mycket grattis. Det är därför jag knullar henne bak och framlänges. Hon är pissunge nummer ett på min sida. Och jag ska döda henne en vacker dag så fort jag får chansen. Ja, Marta ser inlägget här när ni skriver, bara så ni vet om det. Gula rosen, jag hatar dig. Jag hatar dig, gula rosen. Du förstör mitt liv. Du förstör mitt liv, gula rosen. Sluta skriv, lämna livesändningen, gula rosen. Du förstör mitt liv. Allvarligt talat. Du förstör mitt liv, gula rosen. Så lämna livesändningen. Nej, vi är inte ihop igen. Jag hatar dig. Gå och döda dig själv. Kan jag få döda dig? Jag skulle säga att jag är ihop med Marta hellre än att hålla på och gulla med dig. Nej, hej då. Jag kan inte med dig. Ja, men hon är fitta.